Vad vi måste göra är att sitta runt förhandlingsbordet och prata och komma fram till en lösning. Alla har ett intresse av att göra detta. Det har bara gått 4 år sedan vi hade det stora året 2015 med väldigt många människor som kom till Sverige. Att vi har kommit så långt så att kommissionen är på banan, att Europaparlamentet har en 75-80% i majoritet och att kring 20-23 stycken medlemsländer är beredda redan nu att gå vidare. Det är radikalt fort skulle jag säga. Nu fortsätter de här samtalen under nästa mandatperiod. Jag kan inte säga att vi löser det, men jag hoppas och kommer att jobba för att vi ska lösa det. Vad tycker du om förslaget eller backup-förslaget att länder betalar ur sig för att slippa flyktingmottagande? Alltså, jag tycker det är felaktigt, för att alla länder bör respektera de internationella konventionerna som rör migrationen. Asylrätten är väldigt, väldigt viktig för oss i Centerpartiet. Så det där skulle jag se som en sista väg ut ur detta och hitta en lösning, men det är absolut sista vägen. Ni pratar också om att Erdogan har nyckeln till Europa, sa du. Vad ska man göra åt det? Vi måste se till att vi får en yttre gränskontroll som fungerar. Vi måste få en solidarisk fördelning inom EU. Vi behöver göra det i form av ett kvotflyktingssystem så långt det bara går. Och vi måste se till att vi får mer jämbördiga villkor för flyktingar i Europeiska unionen också.